Känslan kring OS när man lyckats, det är ju höjdpunkten i ens karriär på något sätt. Att man vill ta ett OS-guld. Och när jag ser tillbaka på det nu så är väl det största ändå känslan jag hade i skidåkningen. Jag ville liksom ge mig in i loppen. Jag hade ett fruktansvärt tävlingssug hela tiden. Allting stämde och jag fick vara med om pangform liksom. Det är det som jag gläds mest åt på något sätt. Först när jag flyttade till Gällivare som jag kände att jag kunde bli någonting verkligen. Att jag kände att jag hade någonting, att jag hade en rejäl motor i kroppen och att jag hade det drivet som jag tror krävs för att lyckas i skidåkning. Jag tyckte om hård träning och det kändes bara helt rätt när jag kom till Gällivare. Det som egentligen var utmärkande då, det var ju den här viljan. Jag såg ju på träningarna att han vill utvecklas i skate. Alltså att han är ju treans växel, hur han dansar fram på snön och hela tiden får trycket, farten driver framåt. Alltså det är läckert. Det är inte så jättestor skillnad mellan träning och tävling i känslan. Ett riktigt hårt intervallpass så har man möts av samma motstånd på något sätt. Alltså man möts av trötthet och mjölksyra. Och det är saker som man måste utstå i tävling också. Men att få vinna tävlingar och få gå i mål först, det är som en belöning man får för allt slit man gör i träning. Och det behöver jag nog för att kunna motivera mig och allt det där. Jag hade nog inte kunnat träna lika hårt och kämpa lika mycket om jag inte kände att jag kan vara högst upp ibland. Jag vill uppleva den världen av att vara i grym form och känna sig oslagbar på något sätt.